Välkommen tillbaka! Hoppas verkligen att de här videorna kan hjälpa dig. Hej och välkommen mina vänner! Om du förbereder dig för att klara SFI-prov på nivå B, då har du kommit helt rätt. I den här videon ska vi göra ett komplett övningsprov som liknar det riktiga provet. Vi kommer att träna på 4 huvuddelar. 1. Hörförståelse. 2. Läsförståelse. 3. Skriva. 4. Tala. Varje del innehåller verkliga uppgifter och nyttiga övningar, precis som på provet. Ha papper och penna redo och följ med steg för steg. Använd gärna hörlurar för att träna hörförståelsen bättre. Glöm inte att skriva dina svar och kontrollera dem i slutet. Nu börjar vi! Lycka till! Del 1. Lyssna. Först ska vi lyssna på en konversation som täcker olika områden, som att handla, besöka en läkare och att resa. Sedan följer en serie frågor för att testa din förmåga att förstå texten. Nu sätter vi igång. Hej, ursäkta, var finns kaffet? Kaffet finns på hylla nummer 4, bredvid teet. Tack. Har ni något ekologiskt kaffe? Ja, vi har både ekologiskt och vanligt kaffe. Vad kostar det ekologiska? Det kostar 49 kronor per paket. Okej, jag tar 2. Vill du ha en påse också? Nej tack, jag har min egen. Bra. Behöver du hjälp med något mer? Hej, jag har tid hos doktorn klockan 10. Okej, vad heter du? Jag heter Ahmed Al-Sayed. Tack. Du kan vänta i väntrummet. Hur lång tid tar det innan jag får komma in? Ungefär 10 minuter. Okej, tack. Vill du ha vatten medan du väntar? Ja, gärna. Varsågod, här är ett glas. Hej, när går tåget till Stockholm? Det går om 20 minuter från spår 3. Tack. Hur lång är resan? Cirka 2 timmar. Kan jag köpa biljett här? Ja, självklart. En enkel eller tur och retur? Enkel, tack. Det blir 125 kronor. Här är mitt kort. Tack. Här är din biljett. Vad letar kunden efter? Kaffe. På vilken hylla finns kaffet? Hylla nummer 4. Vad ligger bredvid kaffet? Te. Har affären ekologiskt kaffe? Ja. Hur mycket kostar det ekologiska kaffet? 49 kronor. När har Ahmed tid hos doktorn? Klockan 10. Vem pratar han med? Receptionisten. Vad heter patienten? Ahmed Al-Sayed. Var ska han vänta? I väntrummet. Hur länge ska han vänta?
10 minuter. Vart vill resenären åka? Till Stockholm. När går tåget? Om 20 minuter. Från vilket spår går tåget? Spår 3. Hur lång är resan? Cirka 2 timmar. Kan han köpa biljett där? Ja. Del 2. Denna del består av 2 enkla texter anpassade för nivå B. Lyssna noga och försök svara på frågorna. Ahmeds första vinter i Sverige. Ahmed kom till Sverige i november. Det var kallt och han hade aldrig sett snö förut. Första gången det snöade blev han mycket glad. Han tog bilder och skickade dem till sin familj i Egypten. Han köpte en varm jacka, mössa och vantar. I början var det svårt att gå ute när det var minusgrader, men efter några veckor vande han sig. Nu tycker Ahmed att vintern är vacker, särskilt när solen lyser på snön. När kom Ahmed till Sverige? I november. Varifrån kommer Ahmed? Från Egypten. Vad gjorde han när det snöade för första gången? Han blev glad och skickade bilder till sin familj i Egypten. Var köpte han för att klara kylan? En jacka, mössa och vantar. Vad tycker han om vintern nu? Han tycker att vintern är vacker. Lisas dagliga rutin. Lisa vaknar varje morgon 6:30. Hon äter frukost, dricker kaffe och går till jobbet 8:00. Hon jobbar som undersköterska på ett äldreboende. Efter jobbet går hon ibland till gymmet eller tar en promenad med sin hund. På kvällen lagar hon mat och tittar på TV. Hon går och lägger sig 10:00. När vaknar Lisa varje dag? 6:30. Vad jobbar Lisa med? Hon är undersköterska. Vad gör hon ibland efter jobbet? Hon går till gymmet eller promenerar med sin hund. Vad gör hon på kvällen? Hon lagar mat och tittar på TV. När går hon och lägger sig? 10:00. Del 3. Skriftlig uppgift. Du kan bli ombedd att skriva en enkel text om ett specifikt ämne. Här är 2 exempel. Exempel 1. Skriv om en vanlig dag i ditt liv. Vad gör du på morgonen, på dagen och på kvällen? Använd enkla meningar. Svarsmall. Jag vaknar 7:00 varje morgon. Jag tvättar mitt ansikte och äter frukost. Sedan går jag till skolan med buss. Jag studerar svenska på förmiddagen. Efter skolan går jag hem och lagar mat. På kvällen tittar jag på TV
eller läser en bok. Jag pratar också med min familj i telefon. Jag går och lägger mig 10:00. Exempel 2. Skriv om din fritid. Vad gillar du att göra när du är ledig? Berätta om dina hobbyer och vad du gör på helgen. Använd enkla meningar. Svarsmall. På min fritid gillar jag att promenera i parken. Jag lyssnar också på musik varje dag. Ibland spelar jag fotboll med mina vänner. På helgen går jag ofta till biblioteket och lånar böcker. Jag tycker om att läsa på svenska. Jag lagar också mat med min familj på söndagar. Det är roligt och vi pratar mycket tillsammans. Fritiden är viktig för mig. Del 4. Tala. Det här avsnittet innehåller exempel på vanliga frågor i muntliga prov och exempel på förenklade modellmönstersvar. Hej, vad heter du? Jag heter Samir Hassan. Var kommer du ifrån? Jag kommer från Syrien. Hur länge har du bott i Sverige? Jag har bott i Sverige i 1,5 år. Bor du i en lägenhet eller i ett hus? Jag bor i en lägenhet med min familj. Vad gör du på dagarna? Jag studerar svenska på SFI och ibland jobbar jag extra i en butik. Vad brukar du göra på helgen? På helgen är jag med min familj. Vi lagar mat, tittar på film och går ibland till parken. Vad tycker du om att göra på fritiden? Jag gillar att läsa böcker, promenera och lyssna på musik. Har du barn? Ja, jag har 2 barn. En pojke och en flicka. Vad vill du jobba med i framtiden? Jag vill arbeta som elektriker. Jag tycker om teknik och att arbeta med händerna. Hur trivs du i Sverige? Jag trivs bra. Jag gillar naturen, människorna och att det är tryggt här. Bra jobbat! Du har nu kommit till slutet av det kompletta övningsprovet för SFI nivå B. Vi hoppas att övningarna har hjälpt dig att förstå hur provet fungerar och hur du kan förbereda dig. Kom ihåg, öva lite varje dag. Läs och lyssna så mycket du kan. Var inte rädd för att prata och skriva. Om du tyckte att videon var hjälpsam, tryck gärna på gilla-knappen, dela med dina vänner och prenumerera på kanalen för fler övningar och lektioner. Vi önskar dig lycka till på provet. Lycka till! Vi ses i nästa video.